Sedan 2012 har Inlandsbanan AB och skidanläggningarna i Vemdalen och Klövsjö arrangerat tågresor till stationen Röjan i Jämtland. Trafiken har möjliggjort smidiga och miljösmarta resor för turistorterna. Men för de boende och de lokala företagen är möjligheterna till kollektivtrafik alltjämt begränsade. Rätansbygdens byalag började då diskutera möjligheten att hitta någon smart lösning så att trafiken på Inlandsbanan på något sätt kunde kombineras med en utbyggd kollektivtrafik för de boende. En förstudie genomfördes och en rapport presenterades i början på 2019 och visade att planerna var fullt genomförbara. Under året har rapporten förankrats hos de berörda kommunerna. Idag finns det konkreta planer på busslinjer som ansluter till tågen, busslingor och anropstrafik. Bedömningen är att busslinjer har startats inom ett år och förhoppningen är att projektet kan ge ringar på vattnet. Det finns många platser runt om i Sverige med liknande förutsättningar som i Rätansbygden.